Ni är jättetrötta. Mm. Jag väckte precis de här två. Hur känns det att vi snart ska gå in och säga grattis till Adele? Ja. Men kom hit så ska jag visa. Nu har jag gjort allting till frukosten. Men jag glömde lägga på grädden på pannkakan. Så då tänkte jag att jag gör en skiva. Kan du lägga på lite... allting. Alicia, har du någon idé eller? Men vet du vad jag tänker? Vi får ta lite i taget. Ja, vi får gå två gånger. Okej, nu kör vi. Du är jättetrött älskling. Men jag tar också lite i handen. Så går vi. Hur känns det att vara sju nu då, lilla gumman? Jättebra. Och jag äter yoghurt. Och du äter yoghurt, ja. Känna. Ska du öppna? Nu ska jag ändå på kreativt pappa. Vad kan det vara? Mm. Hoppas det är något jättebra. Yeah. Jag tyckte det var så fin när jag såg den i butiken. Den kan du ha när du är ute och shoppar väl? Ja. Och när jag kanske, och ja, när jag går på fest. Ja. Eller på kalas. Mm. Och Pandi är med här också. Ja, han fyller också år idag. Och han fyller också år, just det. Vet du han inte av mig? Nej. En puss och kram. Ja. Grattis, jag är på 7-årsdagen. Och du, Pandi. Du luktar kaviar. Luktar Pandi kaviar? Mm. Är det bara för att du har pussat han kanske för att du har ätit kaviar nu? Du lyfter kaviar men inte Pandis. Nej. För då har ätit kaviar och jag pussade Adele och då borde hon också lukta kaviar. Tack mamma, tack pappa, tack för... Oj, jag bara går ner den och sen bara Pandis går. Tack för dag! Grattis gumman! Så då har du gjort det fint i skolan Adele? Ja. Så födelsedags fin! Ja. Så fin! Och den här skånsen fick vi av mig och de här... Mm. Det var så fina den. Men nu ska vi strax gå till skolan. Hur känns det att gå till skolan idag? Bra. Ja, det ska... Bra! Det ska bli lite... Ja, du tycker inte om maten som ska bli idag? Nej, men du kanske får god mat när du kommer hem. Ja. Eller så blir det blodpudding hemma också, men det tror jag inte. Ska du visa hunden du har fått här också? Ja, jag har den jag tror att det ska vara Sam. Mm. Och att den ska heta Nelly. Jag kallar den för Nelly nu. Mm. Jag tror att det ska heta Nelly. Mm. Ska vi ta en bild? Tjejer, nu får vi skynda oss. I wanna rock it, I wanna rock it! Alipa, här! Grattis älskling. Tack. Ska du ta för dig skolan älskling? Ja. Yeah. Hej då tjejer, då ses vi efter... Ni slutar idag då? Ja. Ta den. Jag ska ta den. Hej då älskling, då ses vi efter du slutar idag. Hej då. Hej då. Ha det så kul i skolan tjejer. Nu kommer Adele snart hem från skolan och jag har satt upp lite ballonger här på väggen. Ett tips till er föräldrar som ser det är att jag köpte de här ballongerna på Ullared och då fick jag alla de här ballongerna i ett paket för typ 39 kronor och den stora sjuan då köpte jag för 10-12 kronor. Så det är verkligen ett tips för sådana här ballonger brukar ju vara väldigt dyra.
Och sen har jag lagt fram tårtan. Alltså, wow. Ser ni hur fin den är, eller? Den här beställde jag på dintorta.se. Och Adele önskar ju sig en tårta med Marcus och Martinus. Så då designade jag lite hur den skulle se ut och la till en bild på Marcus och Martinus. Och sen la jag till lite marsipanrosa, för hon älskar marsipan. Och så beställde jag den där och så kom den levererad hem till mig, så det var väldigt smidigt. Och jag beställde den några dagar innan, för de håller sig fina i, jag tror det var minst 7 dagar. Så det är väldigt skönt att slippa stressa precis den dagen som de fyller år. Och ja, det är såna här rainbow tårtbottnar då, så det ska bli väldigt spännande att se. Jag lägger en länk till den här tårtan i beskrivningen, så att jag tyckte den här var så fin alltså. Då ska man designa den med sin favoritartist eller så. Och sen slängde jag på lite godis på bordet också. Det är alltid kul. Och de här guldiga, de är ett måste för Adele varje gång det är någonting som ska firas. Så då får vi se om hon blir nöjd. Jag hoppas det. Och det tror jag också. Hon kommer strax hem, så nu är det bara att vänta. Nu kommer bilen med... blunda och gå direkt in på toaletten och tvätta händerna, för jag har en överraskning där i köket, okej? Okay? Adele, nu kan du börja gå och titta här. Ja! Wow! Det är något som har tinnesvått av Yoda. Åh, massa godis! Tyckte du tårtan var fin? Ja, den var jättefin! Får jag säga en sak till er? Då behöver vi tända ljuset också. Ja! Mm. Adele. Jag frågade hela tiden vad din favoritartist är, för jag har gjort en Max och Martinus grej med Max och Martinus. Adele, du får sätta dig på stolen där borta. Vad fint och gott. Jag sitter här. Jag tänkte du kan sitta där vid ballongerna och flaggan. Ett fyrfaldigt leven för Adele. Hurra! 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 Vi älskar dig, Adele. Vi är så glada att du finns i våra liv. Du är världens bästa lilla tjej, det vet du. Bästa 7-åring. Och vi älskar dig. Du är bäst, gumman. Ja. Men ska jag tända tårtan nu då? Ja. Ska vi se, mamma hade en... Får jag skära först? Alltså... Vi får vända den mot Adele här. Så du kan blåsa ljuset. Åh, är det där Marcus och din Martina? Nå, jag håller inte riktigt koll på killarna. Det där är Marcus. Här får du, jag tycker mest att Martinus... Så får vi ta... Det här är Marcus. Ta den dit upp. Okej, ska du blåsa ut ljuset nu, så får du önska dig någonting innan. Dig, eller? Vilken Marcus eller Martinus vill du ha? Han. Du vill ha han? Vad heter han nu igen? Marcus och den ljusa. Ja, nu ska du få se någonting jättekult när vi skär den här. Mm. Okej, vill du ha den rosen? Yes. Och så ditåt, ja? Ja, det kan du. Ja, då ska vi se här. Då ska du se. Ser du här nu? Vänta, jag får vända lite. Jag vill ha där. Okej, då kör vi så. Nu ska du se. Ser du härifrån? Ja. Vända lite till. Så skär jag den här jättefina tårtan. Och sen skär vi åt det här hållet. Det var här du vill ha, va? Yes. Oj, det blir en stor bit här. Oj, vilken stor bit. Då ska du se. Om vi drar ut den här biten. Då ska vi dra ut den här. Vi ser här. Om du tar din tallrik. Jag kan ta rosen. Åh, kolla här. Wow! Åh, yes! Men vilken fin. Vilken fin! Och det är sådana här godis där i. Ja, det är lite överraskning. För kolla här inne. Här kommer det liksom som en storm av massa smarties. Och sen är det alla regnbågsfärger inuti. Nej, mamma. Är det inte alla regnbågsfärger? Jo, men du skämtar. Ja. Vet du vad jag tittade på igår? Nej.
Jag tittade på när du vet fixa när fixa festen och då skedde Dante ut här och då blev det massa smartis. Ja, det är det som händer här också, att när man skär ut så kommer det en massa smartis och alla färger. Har du sett en sån fin tårta någon gång? Nej. Och så här stor bit ska du äta då. Var den god? Den var jättegod. Smakar. Vad tyckte du, Alicia? Den går så smakar jag. Vad bra. Jag har aldrig beställt det innan så jag visste inte om det var gott eller inte. Vad tycker du då? Ska jag smaka? Smakar de där? Jag kan ju tyvärr inte äta den för jag är allergisk mot vete, men smakar det liksom olika smaker i den eller? Ja, så bästa tårtan jag fick. Nu kör vi igång och äter lite tårta då, så kör vi! Nu tänkte vi två visa vad jag fick för som känt. Först fick jag den här koftan, jättefin. Jättefina köket. Det här var ju ett paket, hamburgare. Ja. Och pommes och sånt. Ja. Och sen en meny. Sen ett och helt kök. Man tar en glass. Ett helt paket med en familj. Glass. En här. Här är en sån här kille. Det här är typ en storsyster eller något. Ja. Din... Där är en pappa. Yes, och det är en mamma. Ja. Och det där är en pappa. Ja. En hel familj. Och sen fick jag en sån här väska. Jättefin. Och sen fick hon sån här sminkborstar. Jättefina. Och sen fick jag en sån här jättefin. Och sen fick hon en sån här tröja med blommor på. Ja. Men jag tog den här bilden med en kamera. Ja, min innan skolan. Nu har vi varit i skolan. Ja. Ja. Och typ precis. Och vi vet inte vad som kommer hända sen. Jag ska se lite funderingar. Du kommer börja. Ja, badhuset. Jag tror att Excelsal eller Les Lekland. Jag hoppas på Les Lekland. Håll tummarna. Och jag hoppas på Excelsal. Fast mest Les Lekland. Jag tänker ni kan ju kommentera här nere vad ni tror jag ska och du ska. Och sen vill jag också säga en sak. Att så är det. Kommentera igen om ni har varit på Les Lekland. Eller något otroligt. Ställe. Ja. Sen vinkar du för oss. Visa. Men då tar vi ut på äventyr nu då. Ja. Vi har faktiskt sagt lite funderingar fast det får du inte veta. Då ska ni iväg på äventyr nu då utan mig. Ja. Ja, får du se vad det blir för någonting. Ja. Men let's roll. Nu ska vi gå in. Nu ska vi först träffa mormorens väng och lämna lite tårta. Nu ska vi tårta! Häng med! Kan du hålla den här? Kom igen nu då! Vad fick du av mormor då? En munspel! Åh, spela lite då. Ja. Ta lite närmare munnen. Vilken rolig frilla pappa har gjort på dig. Ja! Nu är vi på Extreme Zone i Malmö och redo att gå in. Nu kör vi! Yeah!
Klara, färdiga, klättra. Använd fötterna också. Jora. Jora, kör. Du sitter fast. Ser du? Kör igen. Kom igen, Adel. Bra. Så går du ut här på sidan igen, Adel. Ja. Jo då. Nu har vi varit på Extreme Zone, yeah! Det var jättekul! Nu är ju tjejerna och pappa på Extreme Zone, så då passar jag på att fixa lite god kvällsmat. Jag känner nu att jag kanske gick lite av styr, men Adele har ju många favoriträtter. Här är lite olika pannpizza, köttbullar, lite pizza, lite cheeseburgare och lite såna här chickenburgare. Lite olika dipper och sen pommes, chicken nuggets och lite efterrätt. Så jag tror jag hör dem där ute. Ska vi kolla? Hej! Jag hörde er. Skolan. Hur var det på Extreme Zone? Det är jättekul. Var det kul? Okej, vad kul att det hade roligt. Jag får se. Vi hade rätt, de som gissade på Kransal hade rätt. Men vi såg faktiskt att det blev Kransal gissningarna. Mm, men nu är det så att mamma har planerat en liten överraskning där inne. Så att om ni tar av er där ute så kan pappa ta grejerna så kan du komma in sen. Och kolla. Ska vi se. Du har ju så många favoriträtter. Så jag fixade alla favoriträtter till dig. Och chicken nuggets. Och sen är det såna cheeseburgare och chickenburgare. Tror du att det blir god kvällsmat då? Ja, jättegott. Tror du, Alice, att det kommer bli gott? Så jag tänkte att vi sätter oss här och myser. Och myser lite och kolla på vår senaste YouTube-film, för ni har ju inte sett den än. Nej, så kan vi sitta och käka och liksom... Hur känner ni nu inför att hugga in då? Jättegott! Så älskling, du är helt otrolig på att planera. Eller? Men då hugger vi in. Jag är sugen på allt. Ja, men vad ska du börja med då? Jag börjar med kebab. Köttbullar. Och du börjar med lite chickenburgare. Men tror ni att vi kommer åka upp allt det här? Jag tror inte. Ja, men då har vi lite mat till imorgon. Mm. Men då hugger vi in lite då. Men är det något du vill säga innan vi avslutar videon? Hoppas ni har haft det kul med och hänga med på min födelsedag. Okej då!